restaurant. Jag åker först. Vad fan? Jag åker inte. Jag menar, aha, vi skulle åka ändå. Fan. Helvete. Jag stannar med två plan. Nej. I högsta hastighet. Nej. Det gick jättesnabbt, typ, vad är det? 6 meter i sekund, och sen så stannar man. Ja! Helvete, vilken nödstopp det var på en sån där häst. Oh, shit. Ja. Nej, det är telefonen. Jag tänker svara. Helvete, alltså. Jag var så skakad på, what the fuck? Ja. Shit. När den startade. Ja, den startade en stund som tur var. Men du fick panik? Ja. Tusen crap, alltså. Jag hoppas inte den hade samma sak. 25. Smallers. Det finns det sant. Jag typ ja, kanske inte upp till Uppsala. Lycka till. Jag hoppas den här är snällare. Jag håller fan i mig. Varför åker vi inte? Ja, men alla, det funkar ju. Mm. Fast då kommer vi ju utanför det låsta området. Nej. Jo. Den öppnar ju dörren på den sidan. Ja, där uppe ja. Mm. Men vi kommer inte tillbaka sen. Utan på BV då öppnar på den sidan, då är vi utanför. Inte om vi tar trapporna. Ha! Det där gillar inte hissen. Fick med en nudge mode i ett film. Okay.
precis. Vi måste ju komma högst upp. Ja, men det gör vi väl nice. Ja. Vi åker ner på det. Ja, men vi kommer inte upp högst upp. Nej, men jag ska visa så. Nej. Jo. Här kommer hiss. Taggen. Det är så sjukt det där. Sebbe. Varför kommer vi den högst upp? Nej, för det är inga student heller. Thank you.